Idag så ska vi paddla Sävån och det är en jättefin höstdag. Vi har 15 grader i luften. Vi har 15 kubikmeter per sekund i vattnet. Och det är den 15 oktober så det är ju jättefina förutsättningar. Får vi se här hur mycket vi får simma idag där. Det har varit rejälare här med åren. Tänk vad stort det har varit här. Go for it.